Hej och välkommen, det är Nick och Graham igen. Eh, jag ska gå igenom uh, kvadratkomplettering eh, i matematik 5000, matte 2 sidor, kapitel 2. Eh, hmm. Ordet kvadrat kanske ni vet vad det är redan. Eh, jag ska ta fram bara en penna. Den här har vi gått igenom för kvadrat, kvadrater, alltså A plus B om ni känner igen. Upphöjt till två. Och det här hela tiden. Är a upphöjt till två. Därav två 2AB. adderar B upphöjt till två. Och även A minus B. Upphöjt till två, där är en kvadrat. A upphöjt till två. Därav a minus 2AB. det här 2AB. Subtrahera med två AB, addera med B och upphöj till 2. Dessa två kommer ni att använda igen i kvadratkomplettering. Det är jätteviktigt att ni måste komma ihåg dem igen. Eh, se om jag kan ta fram en. Där har jag skrivit dem här. Så Till exempel då, i eh, er bok i eh, Matematik 5000 -bok. De har illustrerat den här jättebra. Jag ska inte använda den illustrationen, men studera den. Den är jättebra. Eh, men då är det ren eh, algebraiskt. Jag ska visa till er. Till exempel, jag har jag har ingen. Jag ska bara addera med 2 x. Och jag har inte den. Min kvadrat egentligen är plus ett, egentligen den där. Det är exakt samma med x är med 1 upphöjt till 2. Varför det? Därför att här hittar jag 2 gånger 1 gånger x. Alltså min första term är x, min sista term är x. Och sen 1 upphöjt till 2. En till, jag ska göra en till. x upphöjt till 2 är därmed 4x, är med 4 så har jag den här är samma sak som 2 på till 2, den här är 2, multiplicerar med 2, multiplicerar med x. Så har jag 2 där igen som man ser här eh, i den som jag har ringt in. Så har jag det första termen som är x, andra termen som är 2, så kan man göra så här, x är därmed 2. Eller lika med ä, upphöjt till 2. Men problemet är, vad händer då när det finns inga fyra? Alltså x upphöjt till 2 är där med 2 x bara. Så vad ni kan göra är att ni kan sätta in någonting i alla fall. Så den här måste vara... Ni måste kunna tänka så här, jag har två, jag har ett och jag har x där. Så det min sista egentligen är 1. Eh, Så har jag, ah, där har jag det med 1. Men jag måste subtrahera den ändå. Det kan man göra. Då heter det en kvadratkomplettering. Eh, det är exakt samma här, har vi x upp till 2 adderar med 4x adderar med ingenting. Men vi vill kvadratkomplettera den. Så får jag 4 då, därför att jag har här 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med x. Så min första är x och min andra är 2. Och sen jag har 2 som är i eh, kvadreringsregeln. Så det betyder att eh, den sista två på till två är fyra, men jag har inte den just nu. Så om jag ska addera den, jag måste subtrahera den. Så det blir noll. I princip det är det den som vi ska gå igenom i kvadratkomplettering. Ska se om vi kan hitta någon... exempel då. Okej, okay, vi tittar här. Vi har vad står triangel och kvadrat för. Så om vi har här, den. Vi har två, det måste vi ha två, det är jätteviktigt. Och vi har fyra x. Så det betyder att vår första term är, det här är vår första, och det här är vår andra term. Så om ni har fyra som andra term, kvadrat av den, det vill säga i anu då, den kvadraten motsvarar 4 upphöjt till 2 som är 16. Och den 3-ngeln nu betyder att vi har 4. Alltså sista termen där. Okej, okay. B är lite kanske svårare, men vi ska försöka. Eh, det vill säga, har jag. Jag måste ha att 2 igen. 2. Minus 2 där. Eh, och där jag multiplicerar med. Jag måste ha 5x, så jag måste ha eh, 2,5, alltså 5 halva. x Så det här är min första term. Och det här är min sista term. Andra term. Så om jag tar kvadratruten av den, eller kvadrat kvadraten av den, alltså 5 halva och till 2. Så får jag eh, 25 fjärdedelar. Eller 6,25 om ni vill göra det. Eh, om ni vill göra i decimalen, men eh, 25 fjärdedelar i alla fall. Och triangel, ja, 5,5 halv. Eh, jag vet inte om... Ja. Om jag kan gå tillbaka. Hur gör man det egentligen i princip? Så gör man så här. För att hitta den där... Den där me mellan... Äh, sista termen då. För att hitta den ter sista termen, så tar man den mellan termen. Åtta dividerat med två. Det är konstant. Varför det? Vi, därför vi måste ha två där. Och sen i kvadrat. Så får ni exakt samma, den där. Den där är sista termen. E, i, det är alltså den kvadraten då. Och naturligtvis, rutan ur av den är den triangel då. E, exakt samma här. Det första är i mitten då. Det är fem. Dividerat med två. Därför att sen i kvadratserien så får ni exakt samma som den där. Så det är jätteviktigt att ni förstår där I mitten, varför delar vi med två? Eh, för att få den sista. Därför att det är äh, motsatsen till multiplikation som är tvåan där som vi ser här. Det finns två där, det finns två där. Eh, ja eh, Men jag tror Uh, inte jag tror. Uh, jag ser att jag har gjort lite konstigt här. Triangel måste vara negativ 5. Uh, upphöjt till... Därför är det negativ 5x. Ja. Triangeln måste vara negativ 5, halva. Så den här, om jag kan använda den igen, då, then, det är exakt samma. Uh, uh. Sista termen det blir positiv ändå, därför äh, för negativ 5 upphöjt till 2 är 25 ändå. Men för äh, detaljorsaken äh, då, så lägger jag negativ där också. Och den här är negativ. Så triangel är negativ. 5, halv. Ska vi se om vi har mer. Nu ska vi lösa en ekvation med kvadratkomplettering. Så har vi x uppe i till 2, adderar med fyra x, subtraherar med 5, är lika med noll. Den är inte exakt därför att det är kvadratkomplettering. Det ska vara under, jag visar sen. Så jag ska se till att jag har bara de x termerna där, så jag måste addera med 5 där addera med 5. Så att den här blir 0, så har jag lika med 5. De, den, den sista termen där, så får jag genom att adera mellan termen och sen kvadraderar jag den. Det är den som heter kvadratkomplettering. Så har jag sex, äh, två 2 till är 4. Så adderar jag, om jag har adderat 4 på vänster led, jag måste addera den också på höger led. Så har jag här nu, x upphöjt till 2. när x adderar med 2? Det är min min sista termen, därför 4 dividerat med 2 är 2. Och upphöjt till 2 blir det 4 i kvadrat upphöjt till kvadrat, 1 till 2, och får vi 9. Och sen kan vi använda roten ur till båda, så att vi har x, adderar med 2, är lika med positiv, negativ, 3. Subtraherar vi 2 till båda, så har vi x, är lika med negativ, 2, adderar, subtraherar med 3. Så har vi x sub 1, är lika med Negativ 2 plus 3 är 1 och x sub 2 får vi negativ 5. Negativ 2 minus 3 är negativ 5. Och Det här är en äh, ekvation som ni kan testa hela tiden. Så kan vi testa. Test säger vi. När x är 1 så är 1 upphöjt till 2 och därmed 4 multiplicerar med 1 Så subtermerat med 5. Är det då lika med 0? Ja, det är en fem. med fem är lika med noll. Det går bra. När x är negativ fem så har vi negativ fem. Upphöjt del två. Och där är det fem multiplicerat med negativ fem. Subterherbar med fem är det då lika med noll. Så Har vi tjugofem där blir det positiv ändå. Exkrivera. Sen subtraherbar vi med tjugo. Sen subtraherar vi med fem. Är det då lika med 0. Så har ju vi 25. Så det här med 25 är lika med 0. Funkar då funkar de. Så här är vår värde för x 1 och ExoB2. Och Jag hoppas att uh, Den är ny. nytt ämne för er. Så jag hoppas att uh, det kommer att lösa någon gång och uh, lycka till. Som sagt, jag kommer att lösa alla uppgifterna i boken men lösa dem först om det fastnar, om ni fastnar någon annanstans, ni får kolla på mina videor. Men som sagt, inga genvägar. Ni måste göra någonting själva. Eller du måste göra själv någonting. Ha det gott!